Hej och välkomna till stora scenen i Folkets park. Det är dags för lite EM-uppvärmning innan matchen om en timme. Då har vi bröderna Katz och Pernilla som ska värma upp här. Härligt att du kom lite folk, vad säger du? Det är mycket fint. Vi kommer då från nella.se som ni har sett på skärmen och vi har mycket musikfokus på vår sajt från sydsvenskan.se. Och vi har cirka 150 band som under våren har varit med och tävlat om bland annat en demoinspelning och ja, musikcheckar till konserter och musikaffärer. Och så har vi såklart vill vi promota schyssta band. Så att vi har 11 stycken som har varit och ska vara innan fotbollsmatcherna nu i juni. Men en stor applåd för kvällens band. Bröderna Katz och Pernilla! Tack för att ni har dykt upp. Jag hoppas vi kan hålla er kvar också. För vädret har ju varit underbart idag. Vi tänkte köra en liten Malmö-låt och börja helt och hållet. Kör igång! Kom igen! Vi är ett härligt Malmö-gäng. Hej med oss en sväng. Jag är från staden i söder. Och vi har allt man behöver. Vi är kallet Malmö-gäng, hängen med oss en sväng. Jag är från staden i söder och vi har allt man behöver. Lyssna på mig, min kära vän, till Malmö stad är du alltid välkommen. Här bor vi och det finns massor att göra. Allt ni berättar, det är så vi kan behöva. Tänk dig en öl på Lilla Torg. Sen promenera där på Svarta Hinges Håg. Möllevångstorget fyller samma funktion. Då kan du bara jobba här och bilda sitt tro. Parkerna duger till en skön promenad. Vi är ett härligt Malmö-gäng, hej med oss en sväng. Jag är från staden i söder och vi har allt man behöver. Vi är ett härligt Malmö-gäng, hej med oss en sväng. Jag är från staden i söder och vi har allt man behöver. Vi är ett härligt.
Yes. Ja, vi kör på. Som sagt, det är jag som är Men riggedy, när du brukar åka på semester, var brukar du åka då? Jag brukar helst ta det lite varmt, vet som man lite sol, lite strand och lite, ja, något man kan kolla på och lite så, du vet. Och Danila? Ja, där är varmt och man kan sola mycket. Varmt och sola mycket, här ja, jag ska berätta vad som hände förra året. Det var varmt, det var sol och det var i Napa. Och Riggedy och jag, vi låg då på stranden och tog det lugnt. Och så bara kommer det busslaster med turister. Ja, det var riktigt, riktigt. Och så hör man bara, alltså...